Jag träffar väldigt många som tror att köra båt och köra bil är ungefär samma sak. Och det stämmer inte. Det är mycket som är upp och ner och tvärtom. Till exempel i en bil så har du de ledade hjulen längst fram i bilen. Och det är också där manöverförmågan sitter. Det är därför du backar in när du ska göra en fickparkering. I en båt däremot så är det precis tvärtom. Då har du drevet och propellen längst bak i båten som gör att du skjuter båten framför dig. Du har också ratt och reglage. Ratten kan du ibland behöva vrida flera varv på för att få någon utväxling i båten överhuvudtaget. Medan på en bil så kanske det räcker med ett kvarts varv. Sen är det också så att båtar är ofta lite tyngre i aktern och lite lättare i fören. Vilket gör att både strömmar och vind kommer att vilja putta dig i olika riktningar. Så bil och båt är två helt olika saker och det kräver två helt olika sätt att manövrera på.